Hej YouTube, Svilinghåk här igen med Svedas Game. Hur är läget? Med Swedecraft här igen. Yay. Jag tror mina vapen håller på att laggar, hörru. Ja. Oh. Jag vill bara byta mellan pickaxe och svärd hela tiden. Ja, okej. Okay. Vad ska vi göra idag då? Vi bestämde oss i alla fall, offscreen i alla fall, att vi ska koppla ihop våra gruvor. Så... Jävla Swilling Hockey slutar och klaga på att jag ska hoppa till hans mina hela tiden. Min mina är bättre. Nu nysar också mina! Min jävla mina. Jag blir inte satt av det nu. Ah shit, jag kanske behöver ta lite trä dit då i så fall. Jo. Jag tar all trä, bitch. Du kan äntligen ta det här guldet. Wow! Guld! Oh, shit. I mina byxor. What? Va? Guld i mina byxor. Guld i dina byxor. Har inte du hört den låten? No. Jag tror inte det är en låt. När jag tänker på det. Nej. Jag tror också det. Det är jävligt svårt att hantera sin mobil. Samtidigt som man spelar Minecraft. Gå ifrån din mobil då, vad fan. Men vänta, jag måste göra så här. Så. Nej. Åh, jeez. Jag har inte kunnat ta guldet här. Okej. Så först så ska vi gräva ner vår gruva i alla fall. Ända till botten. Sen så kan vi koppla ihop dem i så fall. Så, vad har ni gjort idag allihopa? Berätta. De har gått på toa. Yay. Vänta, jag hörde inte vad de sa. Jaha, okej. Okay. Ja, du har suttit på toa ändå. Okej, okay. Ja men då så. Inte så himla intressant för oss. Sa ju det. Fuck. Pervert. Måste fixa. Nu kan jag äntligen få bort den här redstone och allt skit. Varför är det massa torchet så här inne egentligen? Jag har ingen aning. Det känns som Alex har placerat massa. Ja, jag tror han gjorde det innan vi slutade här. Och du, just det. Ja, jag glömde stänga dörren. Smurf. Jag glömde stänga dörren. Fuck. Och du, Robin. Ja. Titta på en cement jag kommer få nu. Ja. Jag fick inte den. Damn, vad mycket diamanter! Var du gett diamanter? Damn! Wow! Diamanter! Jag fick 8! Holy shit! Vi är rika, bitch! Du hittade den. Men hur många var det då? Va? Hur många hittade du då? Men jag hittade bara, alltså jag kunde bara se 2 stycken, för jag grävde rakt in i dem. Okej. Okay. Och nu kunde jag egentligen gräva bort det. Jag har nästan en stack redstone bara. Jaha, vänta. Jaha, så du fick inte dem i ditt inventory? Iron! Äntligen hittade iron! Jag hittade iron tidigare, bitch. Och jag hittade iron igen. Käften. Min mina är bättre än din. Men jag hittade diamant i alla fall. Jag kommer att hitta det i så småningom. Ja, nu hittar jag jättemycket. Oh shit, det borde inte, det är inte bra om jag är ett hål här. Kom igen, gräva. Åh, jävlar, det var mycket iron här, hörru. Jag fick 8 stycken iron. Jag med. Snart kan vi göra ironutrustning. Och det blir jävligt skönt. Oh. Slipper man dö av varenda fall, typ. Hur många gånger har Alex dog förra, eller han dog väl episode 4, alltså nej! Jag kommer dö! Japp! Jag dog. What the hell? What? Good job! Det går ju riktigt bra! Men nu... Första självmordet. Yay. Fortsätta gräva bort det här. Holy shit! Vilken... Ah, jag hatar att få dirt mitt i sten här. En dirt mitt i stenen, va? Ja, men alltså... när det kommer så här massor med dirtblock mitt bland alla stenar och sånt. Jaha, Man kan inte hacka sönder med yxan så snabbt. Jag hatar gravel. Oh shit, det var mycket lava här. Oh, lava. Härligt. Oh damn. Se inte till att dö bara. Oh damn, oh damn, oh damn. Nej, jag sa det där fel. Se till att dö. Fan. Nej, lämna diamanterna först. Lämna diamanterna. Där uppe. Sant. Innan du går till lavan, idiot. Jag började
Så jag placerade dirt block framför mig mitt i gången så jag kunde inte fortsätta gå. Käften med dina klapp. Just det, måste... Shit, det börjar bli mörkt här. Alltså jag hittade jättemycket redstone den förra episoden. Jag såg det. Det kan vara bra om vi ska bygga någon så här typ minecart. Shit, att lagga. Nej, sluta lagga. Okej. Jag ser ditt namn där nere. Jag är på level 32. Är du på 32 nu? Ja, så det går neråt, sakta men säkert. Jo. Jag är på 10. Fast du måste komma hit där lavan är. Måste jag komma dit? Ja. Varför? Därför jag bestämmer det. Fuck you. You don't tell me what to do. Okej. Okay. Varför blir det så mörkt? För er som kollar på min video, jag sätter ut torches lite här och där. Eller jag mäter ut för bästa ljus. Optimering, fan vet jag. Jag är typ så här, ja. Det ska vara fint och nätt och jämnt. Som ett par med bröst. Jag fattar inte varför jag inte fick getting diamonds. Mm. Diamonds! Med fyra utropstecken ska det vara. Ja, eller hur? Diamonds! Så. Det är för utropstecken. Diamonds! Damn! Okej, det är något creepy här. Vår kista är öppen. Och det är ingen här. Bara jag. Och jag tittar inte ens in. Är du uppe eller nere? Jag är uppe. Jaha. det kan vara någon bugg. Ja, men jag öppnar och stänger den så. Vi har spöken i vårt hus. Var ska jag lägga... diamanterna och redstonen och... Det är därför man skulle vilja ha en kista, eller så här. Lägg dem i mitt kompani, hörru. Nej. Man måste typ ha någon kista tillägnad till så här ädelstenar eller mineraler och sånt. Ja. Tycker jag. Men du... Det finns en dubbelkista längst till vänster i vårt hus, typ. Där kommer jag placera mineraler och sånt. Me. Ja, exakt. Jag förstår. Me. Me. Nu ska jag gå ner och titta till lavan. Kolla min gruva, då. Jag sa det rätt den här gången. Håll käften. Ja. Bra. Du lär dig. Käften, bitch. jag det regnar ute. Och så inte på Minecraft, alltså IRL, så regnar det ute. IRL? Ja. I riktiga långstrumpor? Ja, exakt. I riktiga långstrumpor. Jag ser ditt namn. Där är du. Jag ser dig. Robin! What the fuck? Jag ser dig. Vart? Där! Yay! Du är jättenära. Ja, jag vet. Och jäklar, jag är level 17. 16. 15, ja. 15, okej. Okay. En nivå till bara. Eller 15 och en halv och typ... What? En, två, nej. 15 och en halv är typ... Cool. Och då är det inte ålder. Men alltså vadå 15 och en halv? Det går bara att stå på 15. Kolla inte... vad heter det? Ice position, utan feet position. Jaha, jag tror du menar XP. Uh-oh, retard alert! What the fuck? Jag vet inte. Jag tittade på XP och så trodde jag du menade det och så. Ja. Oh. Shit happens. Du David. Mhm. Vill du höra ett skämt? Jag är inte direkt säker på vad skämt är. Jo, men den är bra, jag lovar. Okej då. Okej, är du redo? Mhm. David. Yep. Om det skulle vara din mamma eller typ David. Ja. Ja. Oh. Du är ett skämt. Eller somebody. Oh, du, när jag tänker på det. Ja. Min gruvgång, alltså gången ner, min trappa. Ja. Är rakt över lavan. Oh my fucking god. Jag ser det nu. Lapis! Så en napp? Ja, en napp. Jag sa definitivt inte lapis. Jag sa en napp. Napp! Fucking napp.
Jag ser ditt namn där långt, långt, långt där borta. Shit, vad långt du grävt in. Alltså, det är inte jag som har grävt in, det är... Ja, det är en gruva, eller? Ja. Nej, vad heter det? En grotta? Grotta. Varför sa du ingenting? Jag hittade lapp i. Jag sa det! Jag sa att jag hittade massa lava och grotta och... Jag kanske inte nämner grotta, men... Jag trodde du hittade ett hål från en tjej, fan vet jag. Okej. Åh, oh my god, jag är så tråkig idag. Åh, så jävla torrt skämt kommer du med. Nej, blöta skämt. Ännu till torrt skämt som ändå ska låta blött. Prosit. Tack. Jag nös ändå inte, men ja. Tack. The fuck? Okej. Okay. Vad fan? Redstone. Åh, gud. Nu behöver jag veta dina koordinater, hörru, för att jag hittade din grotta. Vadå, är du inuti? That's what she said. Jag är här nere, alltså det nej. Det låter fel, men ja. What the fuck? Det var du, inte jag. Ja. Oh. Jag ska behålla den där trappan bara sådär, bara för men, alltså, ser du långt du är ifrån? Eller, du är ganska långt uppe. Ja, oh, shit, men... Ja, jag vet, men jag är... Bara jag säger för mina koordinater. Fuck sake. Du. Ja. Ska jag säga mina koordinater? Ett ögonblick, jag är inte ens nere. Alltså egentligen... Fick jag allvarligt talat slut på trappor igen? Wow. Vadå? Jag fick slut på trappor igen. Jag har typ nästan en stack. Piss off. Du är typ rakt över mig nästan. Ja, jag vet, jag vet. Har du gått ner typ? Längst ner? Jag är snart längst ner. Jag fixar bara trappan. Ah, shit. Alltså du, vi måste gå ut och jaga lite. Okej, okay, jag ser ditt namn nu. Men vänta, du är inte alls på level 15. 10 sa jag. Det var min level som var på level 15. Men ah, bitch. Bitch tits. Då gräver jag ner igen då. Ta höger. Alltså börja gräva åt höger typ. Nej, jag gräver ner först ner helt och sen gräver jag åt. Ja, något håll. Ah, shit. Vad då kött? Jag sa shit. Chips. Oh, iron. Pro shit. Så är det pro shit, men inte pro shit. Pro shit. Ja. Ja, det blir nog fan. Jag i ett nötskal. Okej, nu gräver jag åt sidan. Ja, jag hittar iron. Härligt. Jag har också hittat iron. Bitch, du är inte speciell. Jag hittar diamond. Hittar du igen? Jag har hittat diamond. Ja, du har hittat, okej. Okej, du är upp på level 10, eller hur? Si. Nivå 10, då. Alltså, ja, X. Då. Nej, Y. Y 10. Ja. Bra. Jag börjar gräva emot dig, typ. Ja, guld! Jag heter Iron. Guld! Guld är bättre. Åh, jävlar! Vad är det? That frame drop. Ja, jag tror jag fick det också. Vänta. Åh, jäklar. Du, gräv... Du borde bli ihop... Gräv åt norr. Ta vänster, ta vänster. Gräv åt norr. Vadå okay. Vänster? Då går jag ut ifrån dig. Idiot. Ja, men aha. Jag är precis bredvid dig. Hej! Tjena! Kolla hur mycket jag grävde ut för... Du. Ser det här? Jag grävde hela det här ut. Varför gjorde du det? Därför. Så. Snyggt. Och så är det iron här. Ska vi kan ta... Vad gör du? Bitch, jag ska ta iron. Men du, här borta. Ah, oh, shit. Men, kom! Men, goddammit. Kom själv. Åh, oh, jävlar, vad är det här? Fan, jag blir klaustrofobisk när jag går här. Vi kan gräva utgången lite. Kom.
Alltså, ska vi inte göra någon typ av bas här nere? Jag menar allvar, vi kan ju fan gå vilse och sen... Vart ska vi förvara? Redstone! Åh, jäklar, vilken sal! Wow! Jag håller på så här... Här vill jag pinka. Där vill du pinka? Mhm. Okej. Då gör vi så här då. Jag håller i en skift för er som undrar. Det är som man inte kan ramla i lava. Om man nu inte blir slagen av någon. Ja, eller... Alltså jag är skiträdd sen när man är vid lava. Att man ska... Det ska komma fram skeleton. Ja, faktiskt. Skiten. Vi typ täcker för hela skiten. Jag tycker också det. Åtminstone på den sidan där det finns ädelstenar. Eller någonting. Kan vi sätta ett litet torch? Fuck yeah! Det är ändå vad mörkt här uppe. Menar du det? Kolla på taket, det är skitmörkt. Ja. Jag tror jag går upp och tar den där hjärnet. Ah, shit. Mm. Jag kommer på utsidan av den, kolla nu. Wow. Ser ut som jag kommer ut ur ens levrar, eller inälvor. Ah, shit. Vänta, va? Du kommer ut från... En minerals inälvor. Ja. Ja, logiken går ihop. Tack för att du frågar. Jag tycker vi bygger en mur här. Ut i fallat, alltså. Ah! Okej, spade! Oh, shit. Spade! Spade! Fuck, ja. Spade. Nej, flytta på dig! Spade! Flytta på dig! Åh, oh, jävlar! Oh my god, vi har hittat jackpotten. Woo! Det här tror jag inte direkt är jättebra. Nej, men vad fan. Lava där. Det är bra med saker här. Det måste du erkänna. Mhm. Det är lava här också. Härligt. Det är inte trillen. Men jeez! Ah! Oh, jävlar! Du vet ju när jag var på ramla ner där. Ja. Oh my frocking god. Ja, exakt. Oh, guld! Härligt. That's bad. We got everything in shit! Whoa. Oh. Dog du? Om man bara hade en facecam där. Vadå? Vad är det som händer? Men sluta stöna! Ett skelett sköt mig och jag var absolut inte beredd på det. Jaha, du fick en jumpscare. Ja. Oh. Härligt. Ja, jag hör att jag håller på att håller på att fightas med något. Fan. Jag heter guld. Jag heter också guld, bitch. Au. Som... Alltså, en till jumpscare, fast inte lika dan. Det var inte... Då borde du fan skaffa facecam i så fall. Om folk vill se reaktionerna, gilla. Om folk vill se Swilling HQ bli rädd och vill att han ska skaffa facecam, gilla den här videon. Nej. Jo, vi gillar. Nej. Och ni får 10 likes. Då. I don't want to. Jo. Geta svamp. I underlivet. Geta slime. I underlivet. Jag ska inte svara på det ens. Oh my god. Jag ser massa så här mineraler och sånt, men jag hoppar över dem. Varför ska du hoppa över dem för? Det är bara gå förbi dem istället. Du förstår. Nej, förklara master. Master. Maestro. Master. Maestro. Maestro, jag gör inte musik. Va? Eller jo, på sätt och vis. Jo, jag gör musik, men ändå inte. Maestro, vad fan? Okej. Okay. Just det, DJ Maestro, fan vet jag. Ah! Så. Nu har jag stängt igenom grottan. Om du kommer hit till mig så kommer du höra zombies. Jag vet inte ens vilket håll du... Ja, oh, där är det. Vänta, hör du zombies? Ja. Okej, okay, kanske en dungeon, vem vet. Eller så är det en annan grotta. Men, seriöst, vi har 2 stacks med iron. Aj! Åh oh, nej, nej, har du mat, hörru? Au! Ja, jag har mat. Shit. Ah, jag har lite zombieflash. Eller har du något bättre?
direkt. Ah, fan. Eller jag har den här steaken, fast... Bitch! Men jag får äta. Men jag har stycket zombieflash då. Låt mig dö. Men du, nej, men nej, kom upp då. Vi går upp. Shit. Vänta. Vänta. Men jag är på en golden streak här alltså. Ja, men... Nej, kom bara. Det är mycket järn jag har. Ja, det är därför vi behöver gå tillbaka. För att inte du ska tappa det. Jo, det makes sense. Och jag hittar lite kol bara, hörru. Vänta lite. Ja, jag såg det. Jag släppte det. Jag tycker att vi ska skaffa kol i alla fall. Att kol är viktigt att ha. Oavsett om man gör ficklampor eller bränsle till ugn. Ficklampor. Exakt, ficklampor. Varför sa du ficklampor? Jag fattar inte. Ficklampor. Nej, ja. Robin. Jo, du hörde mig. Jag vet inte ens om jag hörde detta eller misstolkar. Jag vill inte ens veta. Oh my god. Jäklar mycket lava det var här. Du kan väl hitta tillbaka? Jo. Det kan jag. On creeper! Creeper! Jag är redan uppe. Ah! Creepen brinner! Bitch. Du. Ah, Robin. Shit, vad läskig den är. Ja, ja. Jag är redan uppe. Redan uppe? Ja. Härligt. Mhm. Shit, skelett. Alltså, kom upp. Okej, jag tror att det här börjar bli lite för riskabelt, tror jag. Ja. Ja. Jag tar bara den här sista ironen som är här, sen går jag. And that's it. Och hittar lite mer kol. Okej. Jo, bara 6 stycken. 8 stycken. 10 stycken. Vi har 12! 14! What the fuck? Vet du, hur många stacks med redstone har du? Red? Jaha, en... Shit! Nah. En plus 13 stycken. God damn it. Nu kraschar en sån tur, men... Eller, inte krascha, men... Ja, ja. Kickar du så i fullskärmsläge igen, ja, eller? Exakt. Men ska vi börja och sluta nu, eller? Eller? Vänta lite. Jag måste komma upp till dig först. Ja, gör det. Springer. Halleluja, boy! What? Hej. Jag kommer, baby. Jag kommer. Fan vad tortusen är helt jävla ojämnt satta, alltså. Jag vet. Alltså, vad håller du på med? Kom hit! Sluta döda grisar! Vi behöver mat. Jag håller på och svälter, typ. Snart väl, ja. Jag trodde det var skeleton som var. Alltså, den träffade. Så jag tänkte, fan, hur kan det inte bli träffad? Ja, eller hur? Det vore faktiskt läppigt. Och guld! Det är mitt guld. Hä? Mitt guld. Vart? Oh, jävlar, iron. Fan, vad mycket vi har! Aha, i furnacerna? Ja, exakt. Det var det jag menade. Zombie. Du är en zombie. Dude, jag har helt fullt inventory. Det är helt sjukt. Jag kommer. Just det, för de här redstonesen, vi gör det till och i block istället. Oh shit. Ja, faktiskt. Yeah, 8 diamanter. Härligt. Så, 37 stycken block av redstone. Vänta, tog du min sten? Bitch! Vill du ha? Ja, ge mig den. Tack, jag skulle ha pressure plate. Om du är smart så tänker du att du inte behöver ens dem. Vadå? Gör man inte pressure plate så... Pressure plate är asbra att ha eftersom jag glömmer att stänga dörren hela tiden. Ja. Eller hur? Sätt den här inne bara. Varför inte göra en av trä? Du slösade bara kol på det. Nej, ge mig mitt kött! Här, varsågod. Tack. Varsågod. Va? Där, varsågod. Bakom dig. Yeah! Nej, sätt den in på där. Ja, inte utomhus. Det kanske är en bra idé. Nu när jag tänkte på det. Så stänger det sig ändå. Perfekt.
Yeah, steak! Jag ska köpa zombie flesh istället. Käka zombie flesh. Nej. Vi är i desperat behov av bitches. Nej, vi är i desperat behov av mat. Mat. Vad tror du jag sa? Men ska man sluta nu då? Ja, det kan vi göra. Det här har varit en väldigt framgångsrik episod tycker jag. Så... Åh, oh, shit, jag såg din ass härifrån. Åh, oh, vad äckligt. Så, men om ni gillar serien och vill att vi ska fortsätta, lämna alltid en like som alltid. Och prenumerera gärna till oss för att se när nästa episod kommer och så. Håll er uppdaterade. Så syns vi nästa episod. Hej då! Hej då!